Hej och välkomna till Älvsborg. Jaha, var det din replik? Ja, ja. Är vi redo, Johan? Mm. Känner du dig pigg? Ja, det är jag. Yes! Kära älvsborgare, varmt välkomna till Älvsborg snack med Johan Larsson och Simon Hedlund den här gången. Hur mår vi? Skitbra! Ja. Alla tiders. Gott, det var en bra start på den här veckan. Kunde inte bli bättre, eller? Fråga Johan, han har gjort mål och grejer, så han är ju supertaggad hela veckan. Men är det så? Ja, man det känns inte så på dig. Jo, jag är alltid taggad. Ja. Alltid taggad. Speciellt när man vinner fotbollsmatch. 3-0 hemma mot AIK inför ett fullsatt Borås Arena. Prata lite om den här matchen. Hur blev det så bra? Du lämnar över till Johan. Ja, för fan. Som vanligt. Analytiken. Nej, men herregud, vi visste att det var 4 matcher kvar och alla matcher är otroligt tuffa. Speciellt nu i slutet på säsongen. Många lag som fightas i botten och i toppen och vill göra en fin avslutning på säsongen. Så på förhand en extremt tuff match. Men jag tycker att vi är otroligt bra, jag vill ta i. Men jag tycker att vi gör en riktigt bra match överlag. Vi låter AIK en del boll, men det är vi som skapar chanser och är effektiva, så en välförtjänt 3 poängare. Lite liknande matchbild som speglades uppe i Stockholm, 2-1 mot AIK då, eller? Ja, ja egentligen. Jag tycker att vi får en väldigt bra start i Stockholm och förtjänar att vinna den här matchen också. Nu, det är ett bra tag sedan nu såklart, men det var en fin avslutning på vårsäsongen. Så ja, men 2 bra matcher mot AIK i år. Jag kom, gick förbi Hult, träffade Hult dagen efter matchen. Han sa att han somnade typ 2 eller någonting sånt. Och då frågade jag, varför då? Givetvis är man uppspelt efter en match, men sitter man och kollar igenom lite goda klipp? Det är ju i alla fall jag efter en seger. Men hur är det som spelare, Simon? Jag brukar vara uppe rätt länge, men mot AIK somnade jag hyfsat tidigt i 12 eller någonting. Men det var mest för att barnen har svårt att sova, så får man få i sig de timmarna man kan. Du kollar inte och njöt på målen? Nej, jag är dålig på att kolla på sånt. Jag kollar mycket och framförallt Johan Larssons mål där. Det var snyggt. Tittarna ska nu se målet här och vi får nästan ta oss igenom det. Ja, men en hörna från vänster. Det blir en andra boll som dimper ner hos Jeppe. Och kommer väldigt omarkerad in i boxen och hittar en position där man bara hoppas att bollen ska hamna. Och jag menar, den ser ju direkt att den är på väg mot mig och ingen som ser ut att attackera den, så får gå upp ostört och ska väl egentligen bara sätta huvudet på den, så härligt. Det var ett snyggt mål som ledde till 2-0 och sen då 3-0 genom Michael Beidou via en straff. Simon Hedlund från start igen här på ett fullsatt Borås Arena. Jag har inte pratat med dig så mycket efter din återkomst, men hur tycker du det har fungerat på fotbollsplanen än så länge? Har du anpassat dig till Terins plan? Ja, men det tycker jag. Kommit in bra i laget. Det var ju det viktigaste för mig egentligen, att komma in och känt mig välkommen sedan dag 1 och kommit in bra med grabbarna. Och sen så att jag får spela också, det är otroligt kul. Och speciellt när det kommer mycket publik och vi ligger i toppen och vi kämpar om något som alla lag vill kämpa om. Så det är klart att det har bara varit positivt än så länge. Är det svårt att komma in i Terins relativt tydliga ramar ändå? Eller vad säger du? Nej, alltså egentligen inte. Han är tydlig med vad han vill och vad vi som lag vill. Och det tycker jag ändå har gått hyfsat bra. Sen så hade jag själv velat göra lite mer poäng och sådär. Men det kommer komma och jag känner mig i bra form och framförallt fysiskt, som jag kanske inte var i superbra form när jag kom, hade inte spelat på ett tag och sådär, men det blir bättre för varje match, absolut. Vi har ju vår högerkant i studion. Funkar samarbetet? Är det bra? Ja, men det blir bättre och bättre tycker jag. Det är alltid en liten inkörningsperiod innan man lär känna varandra ordentligt och hur man ska anpassa sig efter varandra och veta vad man får utav varandra. Så att jag tycker att det kommer mer och mer. Och som Simon säger så är jag helt övertygad om att hans poängskörd också kommer att öka här. Och förhoppningsvis redan de 3 sista matcherna här. Men ni är ju inte helt främmande för varandra. Ni spelar ju lite ihop i Bröndby 2019. Där blir det några matcher tillsammans? Ja, några blir det. Och då var det högerkanten som gällde också? Nej, jag var mer striker då. Mm. Ja. Ja.
Ja, så är det. Kan ta det. Kommer säkert att fråga. Jag höll till på vänsterkanten då. Alltså fast. Nej, jag kanske blir det längre fram då. Jag ska. Vi kommer att prata om hemvändarna. Hemvändare snack lite senare. Ni har ställt frågor kring det. Vi kommer ta detta senare. Men omgångens lag. Johan Larsson, du var med i omgångens lag från Discovery då, tar ut omgångens lag inför varje match eller efter varje omgång. Hedlund, du var med efter din fina insats mot var det Brannpojkarna tror jag, va? Stämmer. Är det ett bevis på att ni har koll på det? Är det så att ni kollar lite på det? Blir man inte lite glad när någonting sånt dimper ner? Alltså, jo, det blir man väl. Alltså, det är väl klart att det är kul att någon annan ser det. Att man har gjort någonting bra. Så det tycker jag absolut. Men sen det viktigaste för mig och säkert för Johan är väl att laget är nöjd vad man gör och tränarna. Och sen så om du inte är med i omgångens lag men ändå har gjort ett bra jobb för laget så är det viktigaste tycker jag. Mm. Larsson, du var med för andra gången. Jag tycker att du bör vara med fler gånger. Holmén, sjätte gången tror jag om jag läser fel. Jag inte läser fel. Är det någon som ni känner vad fan det här, han borde få mer cred och borde vara med i en omgångens lag varje vecka? Tänker man så? Någon? Nej, egentligen det vet jag inte, men det är som Simon, det är en klapp på axeln när man får ju reda på att man är med via er och våra sociala kanaler om man säger där, då får man syn på det, men det som Simon säger, det är bara en klapp på axeln och att några experter sätter ut den i en omgången själva, det är klart det är roligt, men det speglar på något sätt inte min bild av min insats eller lagets insats. Så att det, jag vet inte hur många gånger Håkan har varit med, han har hållit nollan, vad är det, 11-12 gånger den här säsongen, så han borde väl vara med var och varannan match, höll jag på att säga. Så att, men det som sagt var ingenting som man lägger någon större energi vid. Vi vänder blickarna mot måndag. Det är IFK Göteborg på bortaplan, ett västderby. Inför den här matchen så kan man ju fundera på, har ett västderby betytt så pass mycket som det gör nu på måndag? Vad känner ni? Simon? 2012 hade vi ett mot Gais där med, som var ganska viktig. Mm. Den har ju jag i minnet, att vi avgör den matchen sent och sådär. Men som du säger, det är klart det är en viktig match. För dem och för oss. Och sen, vet fan, har du varit med någon annan? Nej, jag tror vi mötte Blåvitt ganska sent 2012 också. Men som du säger, så sen lever de alltid sitt egna liv. Så att det är alltid lite extra krydda i de matcherna såklart. Så att det, men nu med tanke på hur få omgångar det är kvar och tabellposition och så vidare så är det klart att det blir spännande och extremt roligt att gå ut och spela den matchen, men jag tror att nyckeln för oss är att gå ut och behandla det som vilken match som helst. Simon, det var ett tag sedan. Johan har gjort flera västerbyn här efter återkomsten, flera fina insatser. Ditt senaste västerby, om jag förstår det rätt, så är det var säsongen 2016 innan du drog. Juli, ganska sent in på juli. Vi tar och tittar på hur det såg ut, för det var ju någon som skickade in det där 1-1 målet som var så viktigt. Rodén, och Rodéns skott är ganska bra. Returen hamnar här hos Claesson och det är kvitterat och det är helt lugnt. Hur det mår? Ja, hur det fan? Det är nästan till, kan jag säga. Oj! Bra frilla! Tack! Fan vad den ser ut. Ja, det... Oj, gjorde du mål? Det hade du inte koll på. Nej, det hade jag inte koll på. Men det var fint på. Ja. Hur fanns det? Ja, stod framför mål och petade in det. Ja, det var senaste västerbyt och du gjorde mål och blev 1-1 matchen. Ja, men har du saknat detta och har du på något sätt, ja, det är ju lite tjänster i det där derbyt. Jo, men det är klart, det är alltid kul att spela derby. Det är mycket folk och betyder mycket för många människor. Sen har vi båda två testat på att spela det i Danmark och så vi vet ju att det betyder mycket för många människor och sådär, men... Jag får hoppas att jag mår på måndag igen då.
Det hoppas vi verkligen. IFK och Göteborg i prekärt läge också tabellmässigt. Vill ju ha de här poängen. Det vill vi också såklart. Vi letar mot toppplaceringar i Allsvenskan. Hur tror ni matchbilden kan se ut? Johan? Svårt att säga såklart, men det kommer bli mycket fight. Helt säkert. Ett IFK som du säger som gärna vill förstöra för oss och säkra sin plats i tabellen och allt det där. Men det kommer bli riktigt tufft. Det är bara för oss att fokusera på det vi är bra på och göra det vi är bra på och inte falla in i det här känslosamma som lätt kan bli i den här typen av matcher. Utan som jag var inne på innan, försöka behandla det som vilken match som helst, även om det kan vara vissa svårigheter med det, men jag tror att det blir oerhört viktigt. Vad säger du Simon, vad blir nyckeln på måndag? Nej, men som Johan säger, att vi spelar våra spel. Vi vet vad vi är bra på och det är vi otroligt bra på tycker jag. Så det gäller att vi spelar efter våra styrkor och inte, som Johan säger, faller in i det känslomässiga. Per Frick tillbaka senaste matchen, var ett tag sedan han startade, har jag haft lite skadeproblem i matchen. Lite oväntat tillbaka, sa en del, sa jag bland annat internt. Viktigt att få in en sån rutinerad pjäs i anfallet de här sista matcherna såklart. Hur viktigt är han? Framförallt på måndag, det är någon form av blåvitt dödare har vi sett. Ja, nej, men Per betyder jättemycket för oss såklart, oavsett vilka vi möter. Det är ett energiknippe framförallt när det handlar om match och det ska tävlas, då är Per viktig och haft det lite knackigt med skador i år. Det har varit jobbigt för han och kämpat sig tillbaka och väl värd att få starta mot AIK och leverera en fin insats för oss. Det ska bli spännande på måndag såklart. Nu ska vi öppna upp den där frågelådan som vi pratade om och som vi skickade ut i våra sociala medier. Älvsborgare har fått ställa frågor till er. Ni är ju spända som inför programmet. Det är ingen vanlig frågelåda utan en del utvalda frågor som vi känner att vi kan behärska i det här forumet, så får vi göra en riktig frågelåda lite längre fram då. Men vi inleder med något som vi fick se i måndags och som vi kan sätta på det här klippet här nu. För första frågan är Johan, du får förklara din målgest igen. Ja, det är väl inte mer än att alla familjemedlemmar får en puss. Mina två söner och fru. Så att det är bara det handlar om. Det är snyggt. Är det någon du har inspirerats av? Nej, egentligen inte. Bara en extra tanke och alltid med mig. Så att det är bara det handlar om. Ja, till båda här då. Vad är det bästa med att spela i Elfsborg, Simon? Familjär klubb. Underbar förening. Människor som jobbar här och att få gå ut på Borås Arena, det är stort med. Johan? Ja, nej, mycket av det som Simon är inne på, men det är Elfsborg jag brinner för. Det är Elfsborg jag blöder. Det är så det är och det har alltid varit mitt lag och tror att man, när man väl lägger skorna på hyllan en dag och förstår vilken ynnest det har varit att få representera den här klubben i så många år och få vara med om så fantastiska många minnen och spela här ute vecka ut och vecka in, så tror jag att man kommer bli känslosam. Det betyder mycket för mig. Nästa fråga. Johan, hur ser du på kaptensrollen i Elfsborg? Ja, hur ser jag på den? Det faller sig ganska naturligt för mig tycker jag. Var kapten precis innan jag lämnade och var kapten i många år i Brönby också. Och någonting som faller sig ganska naturligt för mig. Och nu har jag även en viss erfarenhet och en ålder som gör att man har provat en del och varit med om mycket. Och kan förhoppningsvis förmedla en del och skapa lite lugn när det behövs lugn och ryta till när det behövs. Det behövs inte så ofta, men så att det är någonting som jag sätter stort pris på och tycker det är ärofyllt och hoppas att jag bär på ett snyggt sätt. Simon, vad är det bästa med att ha Johan som lagkapten? du. Nej, men han är, som man säger, han
Han är omtänksam mot alla. På ett bra sätt. Och som han säger, när han behöver ryta ifrån så ryter han ifrån. Och när han är lugn så behöver han vara lugn. Och någon man kan gå till om det skulle vara någonting. Speciellt när jag var lite yngre och Johan blev lagkapten i början så tyckte jag att det var en stöttepelare att ha. Framförallt han var bra, när jag var yngre, att han hade bra kontakt med tränaren och liksom med hans högra hand, om man säger så. Det tror jag, hoppas jag att de yngre gör idag också. Går fram till Johan om det skulle vara någonting. Bästa minne från guldåret 2012? Jag minns knappt så mycket. Det var ett härligt år. Men det är så enkelt att säga Åtvidaberg såklart. Sista hemmamatchen där, men dels Hedlunds assist Hiljemark i slutet mot Gais. Det var ju otroligt förlösande. Det var en sån match som alla förväntade sig att man skulle vinna lätt. Och vi missade straff på slutet när vi skulle avgöra och gick mot det här poängtappet som inte fick hända. Väldigt förlösande när Hiljemark gör 2-1. Sen så bussresan hem från Mjällby är någonting som jag aldrig kommer glömma. Vad hände då? Nej, men vi, av någon anledning så var... Vi tappade poäng, va? Ja, näst sista matchen så spelar vi på olika tider. Nu vet jag inte om det är så längre, men det brukar ju vara att de två sista gångerna spelar samtidigt. Men Malmö spelar 2 timmar efter oss. Just det. Hemma mot Örebro, och vi åker från Mjällby med en 3-2-seger. Och förväntar sig väl att Malmö skulle slå Örebro som redan hade åkt ut ganska så enkelt. Jag minns inte vad resultatet var, men de sista 5-10 minuterna där när man började få sms från min mamma skicka, och jag ringde henne och hon satt och kollade på matchen. Jag kunde knappt prata med henne och det var många som satt och kollade på matchen och en del pluggade in hörlurarna för att inte få reda på någonting alls, utan man förväntade sig bara att de kommer att avgöra det här. Men när de tappade de två poängen som behövdes för att vi skulle rycka lite, så det var en otrolig känsla i den bussfärden. Okay, thank you. För dig, Simon, bästa minne? Det med som Johan säger. Ja. Mjällby borta är ett starkt minne. Mm. När vi leder 2-0, va? Ja. Tappar till 2-2 och så gör vi 3-2 i slutet där. Så kommer det in i omklädningsrummet och Erofin in i omklädningsrummet. Och som Johan säger, vi vet att Malmö har sin match kvar. Och vi har en lång bussfärd hem. Mm. Ja, det var nervöst och... Och sen när vi får reda på, som Johan sa, jäklar vilket jubel var i bussen. Och då visste vi att vi har allt i egna händer och vi kan avgöra det själva. Och det var ju den mot Åtvidaberg hemma där. Och sen minns man ju den dagen väldigt mycket och sådär. Men det stora minnet för mig är väl Mjällby borta, tror jag. Vilken potentiell hemvändare tycker ni står näst på tur? Oj, den är lurig, va? Vilka har vi kvar ute? Rodén, Viktor Claesson, Arber. Det är väl Rodén som känns närmast i så fall. Han har väl kortast kontrakt kanske? Ja, det är väl det lutar åt som ett enkelt svar. Rodén närmast på tur. Jag lägger till den bara. Sorry. Ja, spännande. Vi får se om det blir verklighet. Nästa fråga. Om ni fick låna en spelaregenskap av varandra, vad skulle det då vara och varför? Simon börjar. Jag det sa, finns inget svar. Någon måste ni. Jag sa det till Per när vi båda har blivit utbytta mot AIK. Fan vad bra, då blir det på huvudet. Ja, nu utvecklas det. Ja. Så den här vill jag ta. Jag är riktigt dålig på huvudet. Så det är huvudspel. Simon snabbhet utan att... Det är givet. Men så snabb egentligen. Det har vi sett att du... vilken är den häftigaste arenan ni har spelat på? Utom Borås arena. Dortmunds arena. Mötte dem i cupen med Union Berlin. Det var coolt att spela. Ständigt fullsatt. Ja, det var fullsatt och den där gula väggen eller vad den kallas där. Det var mäktigt. Ingenting mot vår gula vägg, men vad säger du, va? Ja, funderar lite om Napoli kanske. Borta.
småtrevligt. Det var fint. Mm. Då ska vi gå på nästa fråga. Om ni fick ändra en regel i fotbollen, vad skulle det vara för regel? Åh, oh, gud. Nej. Ändra regler? Ja, det kanske inte kommer hända. Nej, det kommer förmodligen inte att göra. Jag vet inte. Ändra någon regel, det är svårt att se att man ska ändra på någonting. Det är mer klarhet i handsregeln då. Jag tycker att den är rätt diffus. Vad är det som är diffus? Nej, men det känns inte som att någon riktigt har stenkoll på den. Om man ska vara helt ärlig. Egen fot upp till hand så är det inte hans. Hur tydligt den är och bara så att alla får klarhet i det. Jag tycker att det är diffust när det blir blåst och när det inte blir blåst. Håller du med sig, va? Ja, verkligen. Det är samma speciellt i Danmark när vi spelade med VAR. De visste inte om det var hans eller inte ändå. Nej. Så det är en väldigt... Alltså det är ingen som har koll på hans regeln, verkar det som. Även om man kollar på bilderna så vet de ändå inte. Nej. Så det, ja, den är väldigt diffus som Johan säger. Mer klarhet i den regeln. Nästa fråga. Vad ser ni er själva om 5 år? Ja, då har jag blivit äldre. Gammal. Men jag hoppas att jag spelar i Älvsborg. Det vill jag gärna göra. Vad är du då? Du är 35. Ja. Johans ålder typ. Ja, precis. Nej, men då hoppas jag att jag fortfarande spelar kvar i Älvsborg. Det är en dröm jag har. Johan, ja, då är du, då får du plussa på själv. 38 då. Mm. Du är gammal. Ah. Jo, det är, då Anders spelar nog inte längre. Ja, jag vet. På länge. Men det, då hoppas jag att jag sitter och hejar på Simon varje match. Mm. Det, kunna ta med mina grabbar och höja på Simon. Ja, få ljuga lite och säga att så här bra var jag. Ja, spännande. Vi har 2 frågor kvar. Vem är den bästa svenska fotbollsspelare ni spelat med? Oj. Ja, det är nog Anders. Det är svårt att säga något annat egentligen. Även om han har varit med i landslaget och spelat lite mer i modern tid med många av dem som är med nu, så Anders spenderar jag så många år med och fick se hans kvaliteter under så många år och på så nära håll. Viktor Claesson är väl där uppe och nosar också. Även om hans stora genombrott kom när jag kanske inte var här eller var en del av det, så att det får bli Anders. Tyvärr. Nej, men jag ser Viktor Claesson. Bra på allt. En komplett fotbollsspelare. Tycker han, han bar nästan Älvsborg själv här tycker jag, ett tag där. Och sen att han fick komma utomlands och sen så tyvärr när han skadade sig så kanske han inte fick de där riktigt toppklubbarna som vågade ta honom, utan han gick till FCK och gjort otroligt bra där med. Viktor Claesson är den bästa jag spelar. Sista frågan. Hur ser era matchritualer ut, om ni har några? Det är för mycket för att gå igenom. Alltså. Ja, men jag är väldigt, ja, men super... Vakna på morgonen. Ja, det är jag. Det är korrekt. Ja, men jag är väldigt så inrutad med vad jag vill göra, speciellt på tider. Och, måste du sova visst antal timmar? Nej, inte så mycket sånt, utan mer... Äta 12. Ja, men äta 4 timmar innan och duscha direkt efter, ta på mig, ut i bilen, åka hit, god tid, ta det lugnt, sätta mig i soffan här och sen är det för mycket sådana små grejer som jag inte vill. Kan du ge oss någon? Nej, men jag börjar alltid med min vänstersida, ta på mig där först och ja, det är så här jätte... Man kommer ju skrämma en del folk om man berättar allting. Och det är på riktigt jobbigt. Alltså. Det är inte roligt att ha de här grejerna. Då börjar man fundera på om man har gjort allting i rätt ordning. Det gäller bara match. Måste du börja om annars? Nej, men nej, jag skulle aldrig misslyckas. Men man börjar ju tänka. Det är viktigt för mig. Jag är väldigt inrutad och ganska kort stubin på match. Då. Ja,
Men är det någonting som du, ja men drar upp strumpan på vänster sida först? Ja, alltid vänster strumpa, som... höger strumpa, vänster sko, höger sko. Det då om man tänker... Ja men nej men... Nej. Det... Vi stannar där. Ja. Ja. Det låter väldigt spännande. Mm. Du har absolut matchritualen. Ja det har jag definitivt. Ja. Simon? Ja. Nej, jag har inga längre. Nej. Sen jag fick barn så ser det olika ut varje gång. Ja. Så... Jag har inga speciella, men jag tror att jag, utan att jag tänker på det egentligen, tar alltid på mig, det är samma på träning, tar på mig höger före vänster. Mm. Och sådana grejer, men jag har inga sådana, jag måste göra liksom. Jag måste men det är inte så att man ser sig själv i spegeln och säger, ja nu kör vi. Nej, jag måste fixa håret bara, det är det enda. Ja, det är det viktigaste. Ja, men typ att jag duschar och fixar håret, så är jag redo liksom. Det låter lite mer humant. Ja, men lite så. grejerna först. Ja, men tusen tack för svaren och tusen tack för inskickade frågor. Nu håller vi alla tummar och tår inför måndag. Tack för ert deltagande. Tack. Tackar. Tack.